Titta vem jag har här. Nu har jag precis badat. Alltså det här är helt magiskt. Alltså, ser ni? Vi är på väg till Båstad. Oh yes. Skål älsklingen. Alltså hur många gånger har vi sagt skål nu? Detta, vad var det precis som hände? Jag kom inte igenom det. Du kom inte igenom grädden. Alltså så gott. Titta vem jag har här. Tjena snygging. Länge sedan. Så länge sedan. Ja. Kul att träffa dig igen. Ja. Så varmt också. Alltså här är så varmt och men det är så här. Så jag kokar nu. Jag med, men nu ska vi njuta av en jättegod lunch. Hej och välkomna till en ny vlogg, en ny video. Wow, vilket ljus. Jag har precis kommit hem från Stockholm. Jag tänkte ju att jag egentligen skulle filma lite där, men så blev det bara så här, jag blev så här in the moment. Och det blev liksom med stories på min Instagram. Kanske kan klippa in lite vad som hände. Jag hann att filma min underbara lunch med Ida Warg. Det var jättekul att se henne, och så har jag hunnit träffa massa andra kompisar, vänner i Stockholm. Det var jättekul att se dem. Jag har inte sett dem sedan jag flyttade till USA 2018. Nej men tjena. Hur gott ser inte det här ut? Mums. Kolla vilken snygging. Hej. Så det var så mysigt. Nu så, alltså det är en helt gudomligt underbar kväll. Det är så magiskt väder. Så jag tänkte jag ska gå ner till havet och ta ett kvällstopp och sen bara chilla. Det är fredag kväll. Välkomna! Det här blir en spännande vlogg. Det kommer hända lite olika saker. Häng med! Jag vet inte om jag sa det, men det är typ 35 grader. Säkert mer i solen. Jag har lite så här crazy hår just nu. Jag ser verkligen ut som en sån här beach Cali girl. Ja, men nu är jag på väg ner till havet här. Nu ska vi bada. Se om vi kan hitta mamma också. Strand till Sand och Frösekull som jag är i just nu är verkligen Sveriges Kalifornien. Alltså det måste jag nog säga. Det är Sveriges Kalifornien. Här har ni havet bakom mig. Hur nice! Jag är så taggad på att hoppa i och bada. Nu kör vi! Nu har jag precis badat. Alltså det här är helt magiskt. Det här är helt underbart. Kolla! Det är så varmt. Det måste vara typ 24 grader i vattnet också. Så härligt. Och de har typ så här lite fest där borta. I Tillebäck typ. Där, jag får solen i ögonen. Det är hög musik och lite folk där borta. Man blir lite sugen. Jag känner att jag har haft det kul i stort, så jag ska bara ha en riktig chillkväll nu. Hej och välkomna tillbaka. Det är måndag den 29 juni. Jag är på Vilsärads paddelbana och jag ska prova Robin Söderlings nya paddelracket. Jag var och träffade Magnus igår från Robin Söderling team och fick de här sjukt snygga grejerna. Kolla här. Jag är så taggad. Alltså för det första, boxingen är så snygg. Alltså själva paketeringen då. Paketeringen. Här har ni själva racket. Den är droppformad och har man spelat mycket tennis som jag har gjort innan så är droppformad rack riktigt bra att ha. Alltså ser ni hur snygg det här racket är? Alltså hur snyggt? Och så fick jag Robin Söderlings nya paddelbollar också. Alltså, ja just det. Nu höll jag på att skaka här, men jag måste ju för fasen. Oj, nu smällde det här också. Skål! Skål med bollar. Ska vi se här. Nya bollarna. Alltså magi! Ja, nu är jag
på banan här och jag är så taggad och laddad på att prova de nya produkterna. Det nya racket, de nya bollarna och toppen jag har på mig är också från Robin Söderling. Och den här är ju då som sagt droppformad, så den är bra för dig som har spelat tennis innan, då man träffar liksom lite längre upp på racket. Är du nybörjare så kan det vara bra att starta med ett rack som är mer runt format. Nu kom solen här också, så underbart. Hej, hej, hej! Välkomna tillbaks. Det är fredag, det är den 3 juli. Alltså kan ni fatta, det är redan juli. Wow, alltså juli brukar ju vara primetime för högsommar liksom. Men det är ju inte som det varit tidigare. Jag har i alla fall varit ute på en promenad och jag ber om ursäkt i förväg ifall den här vloggen blir lite hiphoppig. Den hoppar ju lite nu just nu från dag till dag, men jag hoppas att detta ska bli väldigt trevligt och roligt ändå. Men imorgon så ska jag i alla fall till Båstad för Skansen, Hotell Skansen öppnar sitt nya rooftop och då är vi ett gäng influencers som ska dit och få uppleva det här nya rooftopet. Och idag så fick jag också ett jätteroligt bud. Kolla in, kolla in, kolla in. Vattenflaskor. Hur snygga? Någon tröja ser det ut som. Någon strandfilt. Baddräkt. Alltså hur snygg? Vad kan det här vara? Det här är någon form av jacka, ser det ut som. Ja, en jacka. Och det här är någon form av bikini. Och någon till tjocktröja här. Så kul! Jag behöver i alla fall börja packa nu. Inför imorgon, min kompis Frida följer med. Och vad är inte bättre att packa i en weekendbag? Woohoo! Ja men tjena från bilen! Happy 4th of July! Happy 4th of July! Nu sitter jag här med Frida i bilen och vi är på väg till Båstad. Oh yes. Och jag tog med mig en lite kul grej som jag fick på min födelsedag här. Den heter The Good Patch Hangover. Nej. Och den ska typ så här vara bra för att man inte ska få baksmälla. Nu vet ju inte jag om detta funkar. Och detta är liksom ingen uppmuntran till att prova det heller, utan det är en sån här, det är typ, vi kan filma här. Det är typ någon lapp eller någonting man ska sätta på insidan av vristen. Handleden heter det. Nej! Och den ska typ hjälpa då så jag inte blir hangover imorgon. Och min kära bror kör bilen här framme med sin kompis Kristoffer. Så ska vi se, när vi öppnar den här. Det är jäkla intressant att se om det här funkar. Ja, vi lär ju se hur jag mår imorgon. Jag antar jag ska sätta den typ här. Handleden. Men sitter i detta handleden? Ja, det är handleden. Okej, ja men då sitter den. Alright, let's see. Båstad, we have arrived. in this amazing weather. Snyggt, det regnar lite. Syns kanske inte, vi går under ett paraply här så nu är vi på väg till själva invigningen av Rooftop på Hotell Skansen. Alltså så taggade. De säger det finns inga dåliga väder, bara dåliga kläder och vi valde dåliga kläder. Men vi ska se till att det blir bra väder. Ja, nu vi ses där inne. Redo för lite fest, darling? Du matchar ju sjukt snyggt med den här baren alltså. Alltså kolla in det här. Oslagbara drinkar till sommaren alltså. Man kan ju aldrig gå fel med en Aperol. Så nu har vi kommit till Rooftop, den nya Rooftop Spa på Hotell Skansen. Det är helt magiskt. Vi har tagit våra drinkar och nu ska vi ut och njuta av själva rooftopen och så blir det lite party. Oh yeah. Ja, det regnar ju lite men det är magi alltså. Kolla in den här rooftopen. Båstad alltså, vad säger du Frida? Ja, så jävla nice. Okej Frida, jag har en liten överraskning här. Kolla vem vi hittade vid poolen. Hej! Jessica!
Jessica, nu ska du få berätta, vad är det du håller i? Hej, jag håller i fantastiska 2 stycken Ilse Jacobssons regnrockar. Ja. Som passar perfekt här nu när man är på spa och vill ut i det fina vädret. Och de här ringkläderna är ju väldigt fashionabla och de kan man köpa här på Hotell Skansen. Ja, man kan köpa klänningar här på Skansen och vi kan se till att lösa så att ni kan köpa regnjackor också. Ja, allting. Jessica löser allting. Okej, vi provar så får vi se hur det ser ut. Ja, let's try them on. Så nice. Alltså, snyggt. Wow. Jäklar. Ser outfiten under också. Flip-flop. Ja. Wow. Jättefina. Matcher. Matchar jag. Grym. Kul, vad snygga. Tack så mycket, Jessica. Mitt i hela den här vevan så ska vi ju självklart fylla på med lite energi också, för att det kommer bli en riktigt festlig dag. Alltså, har ni sett den här utsikten? Här i havet. Nu regnar det ju lite, men vad gör det? Skål! Då har vi kommit till hotellrummet. Alltså, så mysigt. Tack så jättemycket, Hotell Skansen. Så himla mysigt. Alltså, detta kommer bli magi. Vi bor precis vid Centercourten och nu tänkte vi bara lämna av grejerna och göra oss i ordning. Det är ju nästan som julafton det här. Både jag och Frida har fått fantastiska produkter. Jag ska kolla igenom mer i goodiebagen vad vi har fått. Men som ni kan se så har vi bland annat fått ett par supersöta flipflops från Ilse Jacobsen, dansvarumärke. Alltså, hur fina. Nu ramlade alla våra produkter ut här. Hur nice, Frida? Ja, alltså så nice. Så Det här rummet är... där är goodiebags till dig. Eller vart du nu vill sova någonstans. Vi får klura ut vem som ska sova vart sen. Nu ska vi i alla fall göra oss i ordning. Och så blir det på väg till dagsfesten då. Ja, vi checkade in lite här på Peppers Boderia för att ta lite snacks nu emellanåt. Lite snacks. Vi behöver lite energi inför kvällens bravader. Så nu har vi fått på oss våra snygga regnkappor här. Gorgeous. Så nu ska vi bara njuta på spaet och ha det jäkligt gött, eller hur, Frida? Har du? Ja. Tjena från poolen. Vi har fått lite nya drinkar här. Skål, älsklingen! Alltså, hur många gånger har vi sagt skål nu? Men who cares? Sådär, hallå snygging! Hej! Så då har vi kommit till Hotell Sans tänkte jag säga, med Hotell Skansens restaurang. Vi ska nu käka våran förrätt. En råbiff. Den ser ju grymt smarrig ut. Alltså, jag är så hungrig. Jag är så hungrig. Nu bräcker jag. Ja. Och nu, mina kära vänner, så har vi fått in huvudrätten. Alltså, det här ser ju så gott ut. Helt magiskt. Nu har vi kommit till Pappas och alltså vilken vibe, så nice. Alltså vi har det så jäkla trevligt, så därför tänkte vi avsluta kvällen med en underbar show på ett underbart ställe. Vad var det precis som hände? Kom inte igenom, jag tänkte. Du kom inte igenom grädden? Jag undrar vad det här betyder. Kom du igenom nu då? Oj, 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 oj. God morgon allesammans, det är söndagen den 5 juli och någon är redo att bada.
Det småduggar lite här i Båstad. Vi hade en fantastisk kväll igår. Vi har sovit gott, vi har ätit en god frukost. Och nu så ska vi hoppa i havet. Det ser rätt nice ut. Det småduggar ju och är ju inte sol och så. Men vi har ju på oss våra snygga Ilse Jacobsen regnkappor. De är så nice. Och vi har det så himla gott. Nu ska vi hoppa ner här i kallbadhusets varma pool. Och ska vi avnjuta vår sista stund här innan det blir hemfärd tillbaks till Halmstad. Alltså det har varit så himla mysigt här på Hotell Skansen i Båstad den här helgen. Alltså det har varit god mat, gott sällskap. Jag varmt rekommenderar. Ja, jätteroligt, härlig vibe. Ja. Och helt perfekt. allting har skötts väldigt bra också trots omständigheterna. Så det känns ju som att man har känt sig trygg liksom. Och det är väldigt viktigt tycker jag. Och vi har kommit hem lite fina nya set från Ilse Jacobsen. Verkligen. Det ska ni verkligen kolla ut. Ja, de här regnkapparna som vi fick, de här genomskinliga, de är så snygga. De är så sexiga. Ja. Så ni ser här, bakgrunden, det är havet där bak. Men nu ska vi ta ett sista dopp i havet tycker jag. Ja, let's do it. Let's do it. Båstad, vi tackar för oss. Vi har haft en fantastisk helg. Helt magiskt. Ja, helt magiskt. Helt magiskt. Vi kan klippa in här hur många gånger vi har sagt magisk. Magiskt. Ja. Där är goodiebags magiskt. Magiskt. Okej, vi har båda spillt kaffe på oss själva. Nu går vi här i hamnen och njuter av det sista. Och sen så blir det köra bil hem till Halmstad. Så tusen tack för att ni har tittat. Glöm inte nu att prenumerera på Nicolene och ge en tumme upp om ni gillar videon och dela vidare. Och turn on the notifications så att ni kan se när nästa nya äventyr dyker upp. Ha det så gott så länge, puss och kram, hejdå!